Hej och välkomna till Sundhult. Vi har haft lite hektiska dagar eller veckor kan man säga. Vi har samlat på oss lite filmer från olika pyssel vi har gjort på gården. Så det tänkte jag att ni skulle få ta del av i den här filmen. Idag är här 30 grader varmt. Så jag ska plocka äggen lite tidigare idag. Så att de inte kokar här inne i huset.
Vi ska ju måla med slamfärg. Och den här färgen har tyvärr råkat frysa. Så nu tänkte jag att jag skulle testa att koka om den, som jag har hört att man kan göra. Vilken skillnad! Nu ser det ut som färgen gjorde när vi köpte den. Då får vi se om det fungerar att måla med den. Dags att börja planera verkstaden och sätta in verktyg och fundera på hur man ska göra här inne. Någon arbetsbänk, vad man ska ha, bandsåg, hyvel, kap- och gissåg och hur man ska utnyttja resten av utrymmet. Vi får se hur vi gör. Ser ni korna? Jag tror de tycker det är ganska så skönt att gå i den här hagen just nu. Det är massor med slyuppslag i den efter att vi under några år inte hade betesdjur tillräckligt. Det växte upp och blev en björkskog istället, kan man säga. Men nu går de här inne i skuggan och betar löv. Och det gillar ju Highland. Det är ju ganska många av dem som i en hage först går till lövet och sen går till gräset. Vi har ju inte i Sverige eller EU, tror jag. Det finns ju ingen lag på att man ska ha solskydd för korna. Däremot på vintern så är det ju lag om att det ska vara vindskydd. Men egentligen så är ju solen minst lika besvärlig för dem. Men här har de både skugga och vatten och mat tillgängligt. Så de klarar av den här värmeböljan som vi har nu. Gillar du våra filmer så får du väldigt gärna prenumerera. Och kommentarer blir vi väldigt glada över. Så tala om att det finns, så hälsar vi tillbaka. Hej hej från Sundhult!